kan ingen granat här nu så. Gör det, jag håller ryggen. Ja. Oj, nu kommer de! Kommer till! Ja. Fan vad nät sköt dig nog, jag tror att fan kom bakom oss. Jag tog bara. Shit. Jag ska jag köra ner en Thatcher här eller? Kan du hålla ryggen där åt mig? Med. En där, en till där. Jag kollar han. Device is going dark. Jag kollar. Yep. Han är där uppe. Jag har inga drönare kvar. Nej. Skulle behöva dröna hålet om du... Jag har ingen heller. Förbannat. Jag har ingen drönare heller sådär. Shit. Nu är det någon som springer här under oss. Kommer säkert en C4 snart. Vad är till vänster, för han var uppe. Tog han. Vem var det? Ja, det var Karsten, då är han död. Mm. Jag blir spottad, vars är kameran? Bakom dig va? Jag kommer ner. Men kan han dö eller? Fan! Vilket gruppnojse! Fan vad var du räddade mig där. Helvete. Vad fan är han ace där? Ja. Hej hej! Okrum. Oh! Four last operator standing. Hostile activity, neutralize the threat. Ja, det är han där inne va? Åh, oh, han är där inne. Yes, jag öppnar upp där. Han är på... Jag går från andra håll. Ja, oh, gör det. Jag ska bara se. Fan. 40 sekunder kvar. Jag ser han ingenstans. Åh då! Där är han. Ja, nu ser jag. Op 4 eliminated. De är utanför tågrummet genom eldstaden. Jaha, är de där uppe? Åh. Oh. Alltså det där var det sjukaste, jag måste spara. Ja, det blir tufft och så är det. Fan. Jag är nog inte. Hostage captured by op 4. Jag tar dem gissa, fan. Shit. Höger. Bakskydd. Åh! Bakskydd! Bakom dig, bakom dig! Nej! Nej! Åh fy sjutton vad nära! Åh nära! Ja, det var synd. Det var hård. Då har ni uppehåll dem. Alltså jag kan... Jag ser nästan... Åh nej! Fan också! Var det en fälla? Ajajajaj! Var det en fälla? Ja. Jag kommer. Ja, om du skyndar dig nu. Aj fan, han är i badrummet. Han kommer nu, han är i badrummet.
Jag tog han. Åh! Åh! Gött! Nu som du tar mig snabbt som fan. Ja, snyggt! Tack. Fan, jag sköt på fällan när jag hoppade in, men den känns sönder. Ja, yeah, no, no, just breach. Ja, yeah, I'll do it. I'll do it now. Look out, it's live. Can you spot for me again? Yeah, I try. I'm seeing one. One is behind the shield inside. And one. Oh, that nice, one. Nice, one is close here. Got another one. Further away. Further away to the right side. Yeah, got him. Yeah, bridge. Nice, cover. I'm covering. Initiate extraction. I got him. Friendly mission. Va? Ja, men herregud. Han ser det, jag gör det. Vet du var han sitter någonstans? Dog du med? Nej. Nej. Det var 29 var det. Du ser inget, du har ingen cam någonstans där. Ja, jag ser på en där. Nej, men jag ser inte in rummet med en lite grann där. Det är en stor jävla 15 seconds. Bara chansen nu. 10 seconds remaining. Åh, vad bra. Trodde jag aldrig där. Jag tänkte, fan ska han in i rummet nu? Det där var galet. Ja, de tog gisslan, ja. Jag tänkte, fan, ofta han tog bara två. Med gisslan och ljuden på pyttan där. Vad fan, vad har han ätit nu?